Krigsbrottsutredningar är ofta mycket komplicerade och kräver mycket jobb. Och när det är bara 8 poliser som sköter själva utredandet får det konsekvenser. Vi hinner med 2-3 utredningar, alltså kan vi driva samtidigt med den här utredningspersonalen. Och vi skulle kunna, om vi hade utredare, utreda betydligt fler, för det ligger anmälningar, bland annat rörande Syrien. För närvarande är det 30-tal utredningar som ligger vilande eftersom det saknas polisresurser. Det känns väldigt otillfredsställande. Det äldsta är från 2010 nu, och det är alltså ett ärende som vi skulle kunna ta itu med direkt. Det finns material ute på nätet, det finns personer som vi kan höra, som vi vet. Vi har alltså då misstänkta personer inom landet. Och vi har 2 gäster med oss här i studion. Det är Thomas Ackheim som är alltså chef för krigsbrottskommissionen. Och jag ska fråga dig med en gång. Finns det många krigsförbrytare som du ser det i Sverige som går att lösa? Det är ju den fråga man ställer sig nu. Ja, jag kan inte säga hur många det finns till exempel. Ungefär hur många namn letar ni efter? Uppgifter i Dagens Nyheter såg jag. Han talar om att det finns kanske 1000 krigsförbrytare från alla sidor så att säga, när det gäller... Och alla krig. Ja. Någon spekulation om antal vill jag inte göra.